Peppa och välkomna tillbaka till kanalen. I den här videon så tänkte jag att ni skulle få se ett litet bildspel jag gjort. Och det är med massa sommarbilder från förra året. Och om ni undrar varför jag tog från förra året, det var bara för att jag har inte varit av min mobil. Alltså nu, för att jag har ju tagit massa sommarbilder nu. Det här året, men ja, jag har inte fått över alla. Och sommaren är inte ens slut än, så att därför så valde jag att ta från förra året. Jag tänkte bara kanske att det kunde vara lite mysigt att se mina Petcha-bilder också, för att ni får inte se dem så ofta eftersom jag lägger liksom inte upp dem på YouTube, utan jag lägger bara upp dem på Instagram. Och innan jag börjar så vill jag bara säga att om ni vill följa mig på Instagram där ni kan se fler av de här bilderna, så heter jag LPS-tuva på Instagram. Så ja, nu kör vi!